när du tar upp fiolen så här, så här. Jag ber dig nu, spela någonting. Bara, det första du bara känner. Jag är på Bövelhallen. Mm-hmm. Och det är en massa professionella musiker. Jag vill se hur synkade ni är. Jag håller på att göra lite test. Ah? Jag bara se hur synkade ni är. Okay. Nej, det handlar inte om musiker. Det är bara för kul. Okay. Vet när man går och sätter sig vid pianot? Då tar man ju alltid lite ackord liksom. Som man alltid brukar göra. Eller när jag som trummis sätter mig och spelar trummor. Automatiskt gör man säkert någonting som man gör. Ja. Om jag ber dig nu. Hanna, ta bara en ton där du bara, ta det du känner just nu. Gör det första du tänker på. Nej, men du vet precis när du tar upp din trumpet. Då spelar man ju någonting. Man gör det. Det är som ett tics nästan. När du bara tar upp den trumpeten, hur låter det då? Är det sant? Nej. Sjukt. Varje morgon när du tar upp trumpeten så gör det. Vad sjukt. Vad händer med dig när du bara råkar bara ta den? Alltså riktigt. Alltså nu pratar vi inte trumpeten som är i brallarna. Utan det är som... Fan! Fan! Fan!